The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Pokémon Go. Hörrni, Elliot och vi sitter här i en hammock och gungar lite grann. Njuter av solen, värmen och våren har kommit. Nej, det gör vi inte. Vi är ute och fångar Pokémon faktiskt. Och vi har precis varit och käkat. Och nu ska vi fånga Pokémon. Och vi har en sak till vi ska göra idag. Vi ska snacka om en Pokémon. Men innan dess, innan vi börjar, gillar ni Pokémon, vill se mer Pokémon, glöm inte prenumerera, glöm inte trycka en tumme upp och glöm inte en ringklocka nu, hörni. För nu kör vi igång med Pokémon. What else, liksom. Men vi har en Hitmonlee här som vi ska fånga. Schmack! Så. Där. Då ska vi se om vi får... Nej. Vi tar en Golden Raspberry. Vi har jättemycket sådana. Och så tar vi sån. Nej. Donk. Så. Där. Bam. Där fick vi det, hörni. Och så här. Vi ska inte prata om den här pokusen. Apprise. Den var tvåstjärnig. Ganska okej. Okay. Men så här. När jag och Elliot, eller Elliot skulle gå till skolan, så jag följer med Elliot upp till skolan och sen fortsätter jag min Pokémon-runda på morgonen. Och utanför skolan så är det ett gym. Och på det här gymmet så var det en Aggron. Och tänkte, den här får inte jag ner själv, så jag hoppar in på den där Aggronen. Och då var det tre stycken inne på den där. Så jag hoppade med in. Vi fick ner den. Jag spelade inte in någonting av det här, vilket jag ångrar idag. Men i alla fall, det var den här Aggronen. 1714, Smackdown, Stone Edge. Om vi kör en Apprise på den där. Bam, 100%. Så jag tänker mig så här. Vi ska fånga lite Pokémon idag. Vi ska power uppa den här. Vi ska lägga på ett nytt move på den här också. Så ska ni nog se att det kommer bli jäkligt bra. En jäkligt okej Pokémon. 100% bara det är ju värt en tumme upp, hörni. Nu börjar det blåsa också. Så att det vi ska göra nu, vi ska gå vidare, fånga lite Pokémon. Och sen ska vi power upa, så gör vi det här lite olika steg. Och så gör vi det här som en rolig Pokémon-video. Eller hur, Elliot? Ja. Så nu drar vi vidare. Nu när vi börjar gå lite grann så kom det här upp. Vi ska kläcka ägg helt tydligen. Jag har inte kommit ihåg att jag satte igång ett 2 kilometers ägg, men vi tar det ändå. Shit. Här där är jag och går nu. Ooh, hello there, Minichu. Michino. Tre stjärnor. Jo, här är jag och går nu. Här har inte jag varit och gått sedan jag var liten. Så det är nostalgi på hög nivå. Men vi har inga mer ägg, så nu drar vi vidare. Jag gjorde precis en inspelning och den... Jag fick inte med den. iPhone lyckades spara ner den. Så! Det vi gjorde i alla fall, det var att vi power-upade vår Aggron här. Vi fick upp den till 3000, så den här är nu level... Inte Apprise, men som ni ser så är den level 40. Kostade 200 Stardust eller något sånt där. Men det var det vi gjorde. Och sen berättade jag lite om att jag är på jakt efter Makuhitan, speciellt Shiny Makuhitan. För de finns ju väldigt mycket ute nu. Makuhitan. Makuhitan är ju en fighting Pokémon. Och just nu när vi spelar in detta så är det väldigt mycket fighting ute. Så att därför försöker jag få till en shiny Makuhita. Så det är det. Hade vi inte, där har vi en. Bara för det. En Makuhita. 211, doink. Men än så länge har de inte dykt upp, så att det hade varit fruktansvärt kul om vi kunde få en Makuhita. Men i alla fall. Det är ju inte det
avsnittet handlar om idag, utan det är ju vår Aggron. Som jag sa innan så har jag power-upat den till level 40. Och varför bara till level 40? Därför att jag har inte tillräckligt med XL Candy. Men det kan man få om man fångar massor med Aggrons och sådana där. Där har vi Pokestope. Fick vi något kul? Nope. Men i alla fall, om vi går in på Aggronen här. Vad jag vill göra, det är att jag vill ha en ny attack på den här. Det kostar 10 000 och 10 000 Stardust och 25 Candies. Så att vi kör den. Och det jag vill ha nu, det är Heavy Slam. Precis. Men jag hade velat haft Heavy Slam som primary charged attack. Så jag går lite i tankarna om vi ska byta ut eller liksom växla Stone Edge och Heavy Slam. Eller om vi ska ha den så här. Det kanske inte gör någonting. För man väljer väl ändå, om man slåss med den här, så väljer man ju om man vill ha Stone Edge eller Heavy Slam. Så det spelar ju egentligen ingen roll vilken ordning de kommer på. Vi har ju faktiskt båda dem. Så vi har Smackdown, Stone Edge och Heavy Slam. Heavy Slam och Smackdown ger den här en i attack och attack och defense. De ligger på 100%, så att Smackdown och Heavy Slam är jäkligt bra på den här. Sekundärt så är Smackdown och Stone Edge, det är i stort sett de här moven man kan ha på den här. Sen kan du ju ha Frustration på den också. Och sen kan du ha Returned, va, om man purifier den. Men det är de här. Så att den är liksom fulländad. Vi ska bara upp den till level 50 någon gång. Men vi har en Aggron level 40. De bästa movesen på den. Och sådär. Så vi ska testa den och se hur den är i gym eller någonting sånt. Så att det kommer bli fantastiskt. Vid det pokestoppet där borta som vi ser nu. Där fångade jag min Shadow Mewtwo. Du, fångade du din Shadow Mewtwo här också? Nej. Du fångade den annanstans, va? Jag fångade den hemma. Just det, tror du. Men Elliot var med i alla fall när vi fångade Shadow Mewtwo där borta. Nu var ju på andra sidan där borta. Men det vi ska göra nu, om jag har någon, det har jag. Vi har en incense. Det spånas väldigt lite pockets här. Jag vill ha mer Makuhitas. Men det kommer ingenting. Vi har ett gym längre fram. Oh, hello there! Magmar. En magma. Hörrni. Den här lilla Aggron. Jag har väntat ett tag på att kunna evolva upp den. Inte evolva upp den, men power-uppa den. Shit. Min keps höll på att flyga iväg. Uprise, doink. Skit, dålig. Transfer, yes. Oh, där. Så de här små rundorna är rätt sköna. Så det jag tänker mig nu är att vi kanske ska börja göra lite såna här, kanske göra fler Pokémon-video i veckan, men lite kortare. Eller vill ni ha de här 20 minuters avsnitten tre dagar i veckan? Skriv det i kommentarerna också. Så nice. För jag funderar lite grann på det där. En sån här video spelar man in ganska lätt, enkelt, men man får ju ut ett budskap med den. Och det blir mer Pokémon. Sen kommer det givetvis de här videoserna där vi kör Community Day till exempel, som blir lite längre. Men sen har vi de här små vardagsvloggarna. Jag ser det som en vardagsvlogg liksom. En del i mitt liv liksom. Vi skulle kunna smälla in när vi lagar lite mat till exempel, eller en dag i, hur ser en dag ut för Jinx till exempel, och så spelar man lite Pokémon och lite sådana grejer.
Jag tror det kan vara riktigt, riktigt kul. Så, där. En Mahuita. Ingen shiny. Den är ju ganska snarlik shinyn. Den är, jag tror den är lite gulare bara. Annars är de ganska lika till utseendet. Men man ser ju ganska snabbt. Alltså det är så svårt att kasta. Den gick in. Det är så svårt att kasta med en hand. Det är det jag vill säga. Så, där. Perfekt. Men med det sagt, jag tror att vi är... Oh, nice. Nice, nice, nice. Jag tror att den här behöver vi ha. Den här behöver vi ha för att vi ska se om min tanke stämmer eller funkar. Precis. Catch ice type. Jag behöver nämligen ha ice type för att komma vidare på Mew-uppdraget. Så att det var bra att den kom. Så, där. Aggron. Frågan är det något mer vi behöver göra på den här? Vi har ju faktiskt, vi skulle kunna power-uppa den lite till. Dit. Ja, vi gör det. Yes. Då är han ju 42 eller något sånt där. Så, 35-7 fick vi upp i alla fall. Och fick vi vara med lite grann när vi power-uppar den. Det är bra. Hörrni, gillar ni Pokémon Go? Vill se mer Pokémon Go? Glöm i så fall inte prenumerera. Glöm inte trycka en tumme upp. Och glöm inte ringklockan nu, hörrni. Eller gör att vi går över här. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!